5 kilo. Den här köps innan för 95, den här där. Innan för 50, där. Fyra minuter.
fem minuter. Denna timer ligger en sekund efter. Ja, när du räknar ner när det är 5 sekunder kvar. Ja. Femtio sekunder. Trettio sekunder. Fyra, tre, två, ett, kör! Bra tempo. Jättebra tempo. Nästan hemma.
Fem kvar bara.
Kom igen, kör dem en och en. Snyggt. Jajamensan. Take or not. Eight.
stannar kvar. Andas med. Med nu, sista. Med nu. Ja. Klar. Bra! Snyggt! Kom igen, du hinner några till. Kom igen nu. Kom igen. Pusha, pusha. En till. Fem, fyra, tre.